God dag igen. Vi fortsätter och vi har på tapeten att göra världens kanske bästa tema till Wordpress. Känn ingen press överhuvudtaget. Men vi fortsätter med det vi har att syssla med. Vi har ju redan gjort en grundplåt i HTML och den här grundplåten ska vi nu göra tema av. Så här tycker jag får funka helt enkelt som våran grundplåt. Så nu ska vi göra tema av det här. Vi ska inte använda HTML. Vi ska använda liksom PHP för att få det här att funka. Så vi hoppar till webbkursservern eller den plats där du utvecklar på. In i Public HTML där jag har min sajt, WP Content, Themes. Här vill jag nu göra mig en plats att leka tema så jag gör en ny mapp och vi kallar väl den här CMS 200 eh, FIM exempelvis. Skapar den mappen. Tar ändra den här strecket till ett understreck. Spelar ingen större roll men i alla fall. Okej, vad behöver vi för filer? För jag tänkte att vi tar och skapar blanka tomma filer i eh, Cyberduck istället. Så. För att ha en eh, sån här sida så behöver jag en eh, Style.css. Jag behöver en fil som heter header.php Jag behöver filen dotter.php. Eller jag vill inte. Jag väljer att snarare. Jag vill ha en indexfil. Index.php. Jag har fixat till mina Sidebar. Så jag vill ha en fil som heter SidebarLeft.php. Och den andra filen också. Sidebar. Write.php. Sen vet jag om att jag kommer att behöva en functions Ja, Det där får räcka. Så här har vi de filerna som, som jag tänker mig i starten i alla fall att vi behöver för att fixa i ordning det här. Så för att göra de där så tar jag markerar alla filer och trycker på redigera-knappen. Nu ska vi se här. Nu fick vi upp en massa saker här. Trevligt, trevligt. Jag börjar med Style.css. Här är den stilmallen som jag skrivit. Jag kopierar allt det där och hoppar in i... Nu ska vi se här. Var är min Style.css? Den öppnades inte. Den ska vi öppna... Där! Det är stilmallssakerna som jag vill ha. Sparar det där. Sen vet jag ju faktiskt om att jag kommer att behöva göra en sån där header till min stilmall för att berätta att jag finns så att säga. Jag tar och klistrar in den. Uh, theme name. Theme Uri, Description. Copyright info, versionsinfo. Kan vi säga version 1 eftersom jag knappt har börjat på den här nu. Och eh, länk till dittan och dattan. så Det där får bli min Style-CSS. Nu kan vi ta den här andra Style-CSSen och helt enkelt slänga den. Eller stänga den i alla fall. Okej, okay, i min start.html. Det ser ut på det här sättet. En del saker i den här filen ska ju in i in i header.php och en del saker ska in i footer.php. Så den här filen ska vi helt enkelt splitta upp. Om vi börjar från början här. Vad vill vi ska vara med i våran header-del? Ja, allting till och med att headern slutar. Så det tar vi och kopierar. Copy och så hoppar vi in i header.php. Där har vi den. Och klistrar in det. Sparar header.php. Nästa sak. Nu har vi tagit det här så nu kan vi ta bort det. Det där behöver inte in i någon annan fil så att säga. Nästa sak. Vad behöver vi i foten? Ja, vi kan väl ta allt från foten. Och neråt så att säga. Så vi kopierar det där. Öppnar våran footer.php Och klistrar in det där. Sparar den. Nästa sak. Sidebar left och sidebar right. Om vi tittar hur våran fil ser ut nu. Så står det bara texten Sidebar left och Sidebar right i de där. Mm, vi kan göra som så att vi tar helt enkelt texten sidebar left Och lägger där. Sparar det. Tillbaka till HTML-filen. Nej, vi vill väl ha förresten det där när jag tänker efter. Eller, det, det spelar faktiskt ingen roll. <laughs> vi gör så där bara. Sidebar right. Sidebar Right. Det vill vi ha där. Vad har vi mer kvar? Eh, foten har vi tagit. Ja, själva shotta-ballongen i mitten här. Eh, det som är resten kvar så att säga det är ju hela våran Content-del. Och den börjar ju med vår karusell. Och slutar inte förrän Content-delen är slut. Så det där kan vi kopiera in till våran index. Och där nu har jag säkerligen gjort fel på 38 ställen. Plus minus några stycken. Men HTML-filen, den kan vi nu faktiskt ta och stänga. Så vi stänger HTML-filen. Sparar inte ens det där. Den där stilmallen behöver vi inte heller. Så De där kan vi helt enkelt ta och stänga och kasta. För de kommer inte vi att behöva längre. Det vi har nu är våran stilmall. Och Det viktigaste i stilmallen. Det börjar jag bli lång så vi tar och scrollar i den. Det viktigaste i våran stilmall. Ändrar inte vi det här? Jag får för mig absolut att vi ändrade just den där delen så att vi. Eller var det... I? Någon annan fil som jag ändrade i kanske. Här har vi i alla fall det som ska gälla för mitt tema. Så. Nu tycker jag det börjar bli lite gröttigt. så jag stänger allting. Och markerar allt utom stilmallen. Öppnar dem igen och sen så går jag till Style.css och ser att den också ska öppnas i Visual Studio Code. Nu har jag nämligen, nu tittar jag på de filerna som verkligen finns på servern. Stilmallsfilen innehåller det som är viktigt så att säga. Och sedan så har vi våran header Som innehåller allting i, till och med headern är slut så att säga. Och sen så har vi våran sidebar left, var tog du vägen? Där. Står bara texten sidebar left. Vi har sidebar right. Vi har index.pop som innehåller så att säga det mesta. Och vi har en footer.php som innehåller footerdelarna. Och vi har en functions.pop som är tämligen blank i dagsläget. Vi sparar det där. Hoppar iväg nu för tiden till webbkursservern och kurssajten. Vi kan alltid logga in Ni måste skriva VP Admin efteråt här. Vi, får se om vi kan logga in idag. Tänk, tänk, tänk. Så här lång tid brukar det inte ta för webbkursservern att logga in. Faktiskt. Om ni har märkt det så brukar det vara ganska kvickt. Där kom det. Så. Appearance och Themes. Väljer nu här CMS 200 Theme som var det temat som vi hade valt. Så där, nu är det temat aktivt och jag kan ta och titta på min sajt. Och min sajt ser ut på det här sättet. Vi har fått våran headerbild och vi har Sidebars, Left och Right. Det här ser ju naturligtvis inte bra ut. Det är en del saker som behöver fixas. Men det som var viktigt för den här gången det var att vi lyckades att ta och vi utgick ifrån de här HTML-filerna som vi hade. Vi utgick ifrån HTML-filerna vi hade. Eller, vi hade gjort en HTML-fil som var lite grann av mallsidan så att säga. Och vi hade en stilmall. Och utifrån det här så har vi då delat upp och splittat upp alla, all text som vi har skrivit och lagt dem på rätta filerna så att säga. Så nu ska vi fortsätta jobba med den här för vi är som ni anar inte riktigt klara. Det ser ju inte riktigt ut som, som på bilden nu va? Så vi ska fortsätta med den här men nu har vi i alla fall splittat upp filerna som, som vi behöver för vårt Wordpress-tema. Tack så länge.